mot Diouf. Och här kan det hända någonting spännande för Kalmar. Här kommer nämligen Hallberg med fart. Han hamnar ganska långt ut till vänster. Hallberg med inspel. Och här finns Diouf för gästerna. Och det är bara decimeter från ett 1-0-mål. Får en utmärkt målmöjlighet efter förarbetet ifrån Melker Hallberg. Karlsson söker Stefanelli. Här kommer argentinaren. Vilken mottagning ifrån Stefanelli som kommer till skott också. Räddar till hörna. Men vilken härlig boll från Karlsson och vilken härlig mottagning ifrån Stefanelli. Lite fotbollsgodis från hemmalaget och då framförallt från argentinaren. Det där är Lindqvist just för bollen. Accelererar nu mot Nouri som nyligen fått en varning. Måste hålla igen lite grann. Och här dyker Taylor upp. Och på halvvolley kommer han till ett riktigt bra skott. Lindqvist med löpningen här. Och man såg nästan på Nouri att han inte riktigt vågade trycka till. Tar sig loss också. Romario sen med passning. Uppåt Marcus Rodriguez. Och här är Hallberg med skott. Avdic får med sig bollen. Denny Avdic. Ställs mot Hägg Johansson. Men då hinner Emin Nouri hem. Ismael uppåt Diouf. Jätteläge nu för Diouf. Som skjuter men då räddar Linnér. Oskar Linnér kommer ut och avvärjer när Papa Diouf blir friställd. Och nu har senegalesen haft Kalmars två stora möjligheter i matchen. Ingen offside. Romario sen. Nästa skott för Kalmar är också bra. Ny räddning Linnér. Och nu är det gästerna som trycker på. Diouf mot Herman Hallberg bak mot Ismael. Eid finns här uppe, det gör Sundgren också. Larsson fyller på. Och Per Karlsson där. Och skott Hallberg i mål! Kalmar tar ledningen! Herman Hallberg i 0-1! Linnér gör ju två riktigt fina räddningar. Men det blir ett långt anfall för Kalmar som har mycket folk framåt. Marco flyttar upp nästan allt man har. Här kommer bollen in och den nickas mot mål men räddas på mållinjen. Och det där är en av AIKs absolut bästa målchanser i matchen. Ja, den där är ju verkligen på linjen.